Här är alltså Agne Jälevik, få plats i världen. Och vi befinner oss på ett kalhygge någonstans i Sverige. Och vi ska fråga en motorsågare här hur det hela med trädfällning går till. Ja, ursäkta, får vi störa lite grann här? Har ni inte glömt någonting här viktigt? Jag tycker att det går väldigt långsamt här. Nej då, det gör det inte alls. Det går som vanligt. Alltså, det ska inte låta någonting på det kanske om själva saken då? Ja, det är vanligt. Jag tycker nog att det borde låta ska det gå bättre då? Ja, det är väl hela tanken med det, ja. Det gick ju inte bättre.